Den här cirkeln har en diameter som är 8 cm. Och det är alltså tvärs över. Och en linje som är tvärs över och passerar mitten kan man säga. Mittpunkten. Radien, det kallas halva diametern. Alltså man tar från mitten och så rakt ut någonstans. Den är ju alltid hälften stor som diametern. Så i det här fallet, i mitt exempel, så är diametern 8 cm, radien 4 cm. Vi ska nu räkna ut omkretsen. Alltså den svarta här runt omkring. Och för att kunna göra det så behöver vi veta vissa saker. Vi behöver känna till talet pi. Och det skriver man med den här lite speciella bokstaven. Som heter pi. Och pi är ungefär, brukar man säga, 3,14. Det är en avrundning, egentligen är det oändligt många decimaler. Man kan också välja att avrunda pi till 3 om man inte tänker att man behöver vara supernoga och vill ha något som är lätt att räkna med. Om vi nu ska räkna ut omkretsen på det här, då är det så att omkretsen är alltid ungefär 3 gånger så lång som diametern. Så i det här fallet då, om vi ska räkna ut omkretsen på den här. Då är ju det i så fall diametern gånger 3. Alltså 8 cm gånger 3. Det vill säga 24 cm. Det är alltså omkretsen runt om här. Om vi vill vara lite noggrannare. Då skulle vi kunna räkna 8 gånger 3,14. Som är den här lite noggrannare avrundningen av pi. Då kanske vi behöver en miniräknare om vi inte är duktiga på huvudräkning förstås. Och då slår vi in 8 gånger 3,14. Och då får vi 25,12 cm. Så vi ser att det är lite skillnad där. 24 eller 25,12. Och det här är ju närmare det riktiga svaret. Skulle vi ha ännu fler decimaler på pi här, skulle vi få fler decimaler här i svaret och vara ännu noggrannare. Det här handlar om hur noggrann man vill vara. Och ofta duger det kanske att räkna med 3. I matteböckerna står det ju oftast vad man ska avrunda till pi till. Men i verkligheten så avgör man ju det själv om man ska räkna ut en cirkel hur noga man vill vara.